Jag hälsar kommunfullmäktiges ledamöter, ersättare, närvarande tjänstemän, eventuella åhörare samt övriga välkomna till kvällens sammanträde och förklara kommunfullmäktiges sammanträde öppnat. Enligt kommunfullmäktiges arbetsordning är stående justeringspersoner jämte ordförande Ingmar Berntsson och Carl Beivel. Detta noteras. Justering äger rum fredagen den 18 februari klockan 13.00 på kommunkontoret. Innan jag går in på dagordningen vill jag då säga att vi i presidiet förstår den här signalen att det är många frånvarande. Det var inte populärt när vi la kommunfullmäktige på Lucia-aftonen. Och det är inte populärt när vi lägger det på Valentins dag heller. Som en liten kompensation vid sidan om traktamentet för kvällen bjuder presidiet på geléhjärtan så att vi bidrar till de 300 ton svenska folket sätter i sig av geléhjärtan den här veckan. Godkännande av dagordning. Kan ni kommunfullmäktige godkänna kvällens dagordning? Under anmälningar punkt 3 ber jag i fullmäktige lägga märke till att det är 4 särskilda granskningar av vår kommunrevision. De återkommer upp till fullmäktige när svar föreligger på granskningarna. Ingen information är planerad vid kvällens sammanträde. Däremot punkt 5, frågestund. Vi fick in av Andreas Andersson en skriftlig fråga som dock kom så pass sent inför decembersammanträdet så det var inte möjligt att ta med den där. Däremot avser vi besvara den vid kvällens sammanträde. Andreas fråga lyder: hur går det till när medborgarförslag och motioner bereds innan kommunfullmäktige? Stäms det av med den nämnd som får uppgiften att tidsramen är rimlig eller sätts den genom en fast tidsintervall? Kristdemokraterna fick vänta flera månader extra på svar gällande de senaste motionerna, vilket hade varit helt okej om det flaggats som saken på förhand. Då är det ju så att motioner och medborgarförslag finns återgivet reglerna för dem i 5 kapitlet kommunallagen 34 och 35 paragrafen samt i arbetsordning för kommunfullmäktige. Och det korta svaret är egentligen att vi har en generell tidsram som vi sätter upp mellan 2 och 3 månader beroende på hur sammanträdena ligger. Det är ju så att det finns en lagstadgad gräns på 1 år som man fullmäktige har på sig att besvara en motion eller medborgarförslag. Sen vill jag gärna tillägga att utöver den praxis vi har så är det ju faktiskt så att många av våra tjänstemän är inte fullt förtrogna med vad de ska svara på utan sätter igång och utreder medborgarförslaget eller motionen vid första tillfället man har det uppe. Det ska man inte göra. Man ska ta ställning till ska medborgarförslaget eller motionen bifallas, avslås eller anses besvarat. Man ska inte göra en utredning i det första stadiet. Jag hoppas Andreas kan vara nöjd med det svaret. Då har vi just punkt 6, svar på medborgarförslag, belysning i parken Ollonskogen som är ärende 6. Och förslaget till kommunfullmäktige från kommunstyrelsen är bifalla medborgarförslaget enligt tjänsteskrivelsen medborgarförslag, belysning i Ollonskogen, Lönsboda, daterat den 15 december 2021. Från trafik- och gatuingenjör Tomislav Kikvik och mark- och exploateringschef Jan Lindeberg. Jag lämnar ordet fritt med anledning av förslag till beslut i ärendet. Ingen talare anmälda, diskussion överflödig.
besluta kommunfullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag. Finner frågan om jag besvarar. Ärende 7 är just ett medborgarförslag som gäller handikappanpassning och ledbelysning av promenadstråket runt i Artasjön. Jag ska säga att den här frågan har faktiskt varit uppe i fullmäktigeberedningen om kultur- och fritidsanläggningar. En sak som beredningen där vill konstatera är att kommunen äger alltså inte marken, så det krävs i så fall uppgörelse med markägare om en sån här åtgärd. Men förslaget till beslut för dagen är att medborgarförslag inkommer 3 januari 2022 remitteras till samhällsbyggnadsnämnden som i samråd med kultur- och fritidsenheten utreder ärendet. Svar ska inkomma till kommunfullmäktige sammanträde den 25 april 2022. Ordet fritt. Tommy Augustsson, varsågod. Jag har inget mot förslaget, men jag tycker det är lite motsägelsefullt mot det ordförande själv beskrev gången för 2 minuter sedan. Att man inte ska utreda, och nu är förslaget att det ska utredas. Så jag tycker det är motsägelsefullt och jag vill gärna ha en förklaring på det. Tack. Ja, det är ordet utreda som kanske är fel här. Utan då justerar vi eller precis förslaget till utreder huruvida förslaget ska bifallas, avslås eller anses besvarat. Kan vi göra den justeringen? Lotte Melin, varsågod. Ja, då ska jag också vara lite krånglig, för samhällsbyggnadsnämnden har ingen nämnd att behandla detta för den 20 i fjärde och det blir lite kort tid till den 25. Som jag sa tidigare, när det kommer sådana förslag så är det ju cheftjänstemannen på förvaltningen som ska utreda det, och han har arbetstid från och med imorgon bitti fram till den 20 april att lägga ett förslag till nämnden. Ja, då justerar vi. Det blir ju en väldigt många månader. Det är ju nästan ett halvt år i så fall. Men justerar vi till den 20 juni i så fall. Ja, förslaget är att svar ska inkomma till kommunfullmäktige sammanträde den 20 juni 2022. Kan kommunfullmäktige besluta enligt detta? Ja. Ärende 8 gäller också ett medborgarförslag. TV-apparater på rum på äldreboenden. Och precis förslag är att, och det är en finess i det, alltså vissa medborgarförslag kan man sedan ändringen av kommunallagen 2018 välja att putta ner till den nämnd eller styrelse som ansvarar för dem. Och det har vi gjort i det här förslaget. Att medborgarförslag inkom den 24 januari 2022 översänds till hälsa- och omsorgsnämnden för utredning och beslut. Medborgarförslaget ska vara besvarat senast den 30 april 2022. Jag lämnar ordet fritt med anledning av detta förslag. Kan kommunfullmäktige besluta enligt med förslaget? Ärende 9 gäller också ett medborgarförslag. Höj friskvårdsbidraget. Och på samma sätt så menar vi att detta medborgarförslag inkom den 5 januari 2022 översänds till kommunstyrelsen i samråd med HR-enheten för utredning och beslut. Medborgarförslaget ska vara besvarat senast 30 april 2022. Ordet är fritt. Ingen talare anmäld. Är diskussionen överflödig? Beslutar kommunfullmäktige enligt förslaget. Och nästa ärende gäller just en återrapportering av medborgarförslag perioden 2021-01-01, 2021-06-30. Och där är förslaget till kommunfullmäktige från kommunstyrelsen att redovisning av besvarade och obesvarade medborgarförslag godkänns. Och där vill jag gärna tillägga att det var ju så att i kommunstyrelsen, eller beslut i kommunstyrelsen skulle läggas till en kolumn där man redogör för vad som hade hänt i ärendet. Och det är skett om ni tittar i bilagorna nu. Ordet är fritt. Ingen talar anmäld, diskussion är överflödig.
beslutar kommunfullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag. Ärende 11, handlingsprogram räddningstjänsten. Och där är kommunstyrelsens förslag till kommunfullmäktige. Och där tillåter jag mig lägga till årtalen ska gälla. Handlingsprogram 2022-2025 enligt lagen om skydd för olyckor från räddningschef Johan Wendt antas. Jag lämnar ordet fritt med anledning av detta förslag. Ingen talare anmäld, är diskussionen överflödig. Beslutar då kommunfullmäktige enligt förslag till handling med tillägg för årtalen. Finner frågan om jobb så. Ärende 12 gäller då bestämmelser för tillstånd tillsynstaxa enligt LSO, lag om skydd mot olyckor, och LBE, lag om brandfarliga och explosiva varor. Och kommunstyrelsens förslag till beslut är att förslag till taxebestämmelse för tillsyn och tillståndstaxa enligt LSO och LBE antas och börjar gälla från och med den 1 mars 2022. Jag lämnar ordet fritt med anledning av förslaget. Ingen talar anmäld. Är diskussionen överflödig? Beslutar kommunfullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag. Finner frågan om jag besvarar. Ärende 13 gäller ansvarig utgivare för kommunfullmäktiges webbsändningar. Kommunstyrelsens förslag är kommunfullmäktiges ordförande Dag Ivarsson anses till ansvarig utgivare för sändningar av kommunfullmäktiges sammanträden. Jag lämnar ord fritt med anledning av förslaget. Varsågod, Magnus. Tack så mycket, ordförande. Nej, jag satt och tittade på handlingarna. Ska vi besluta detta efter varje period när det blir nyvald ordförande? För annars så borde väl egentligen inte, inget mot dig idag, men egentligen borde vi bara starta kommunfullmäktiges ordförande. Utses till ansvarig utgivare att det är dens arbete och vara ansvarig. Eller det ska vara namnet. Jag vet inte vad lagen, alltså det var bara jag satt där hemma och tittade på handlingarna så tittade jag bara. Det var bara en fråga. Tack! Det måste vara namnet. Vår lagkunniga sekreterare svarar att det måste vara den namn. Så det får nog upprepas i varje mandatperiod. Nej, men det är intressant iakttagelse du har gjort. Vi vidhåller namnet enligt sekreterarens anvisningar. Någon mer talare? Ingen mer talare anmäld. Diskussion överflödig. Beslutar kommunfullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag. Ärende 14, avveckling Osby-Nova. Och där har ni kanske lagt märke att efter kommunstyrelsens behandling har lagt till en fjärde punkt om namnbyte för innan man avvecklar bolaget. Jag lämnar ord fritt med anledning av kommunstyrelsens förslag. Ingen talar anmäld, är diskussion överflödig. Besluta kommunfullmäktige enligt med kommunstyrelsens förslag i fyra punkter. Ärende 15, revidering av reglement hos kommuns nämnd om mandatperioden 2019-2022. Det är förslaget från kommunstyrelsen att förslag till reglement för hos kommuns nämnd för mandatperioden 2019-2022 antas. Lars Anton Ivarsson, varsågod. Presidie, ledamöter, åhörare och press, webbtittare. Har väl ingenting direkt att säga om själva revideringen av reglementet. Däremot så har vi i reglementet här undertecknande av handlingar. Avtal, fullmakt och kontrakt, köphandling, skrivelser och liknande handlingar som beslutas av nämnden ska i första hand undertecknas av ordföranden. Sen jag tillträdde så har det dykt upp en hel del avtal. En del har vi funderat på, är det här verkligen vår nämnd? Eller är det kanske samhällsbyggnad? Eller KS det ligger under? Jag skulle vilja att man tillförde någon form av register på vilka avtal en ordförande eller nämnd har att hantera. Samt även löptid på dessa. För det kommer ofta att det här avtalet har bara legat och rullat på, men kanske borde ha förnyats.
Jag har inget officiellt yrkande här. Jag hoppas att kanske Petra var här. Vi får skicka dem till kommunalråden att ta med sig i den kommande behandlingen när man tittar på det här. För jag tror det är viktigt både för tillträdande ordförande och ledamöter att det finns någon form av register vad man förväntar sig gällande avtal. Tack. Ja, tack för ordet, ordförande. Ja, den synpunkten, det är ju någonstans klokt att veta vad man har förhålla sig. Problemet är att det kommer nya avtal hela tiden. Och då ska vi ta upp det till beslut och ändra reglementet varje gång vi ska göra ett nytt avtal. Jag kanske inte riktigt förstår vad du tänkte, men det är min spontana reaktion i alla fall. Men vi kan väl ta oss med oss utan oss. För du yrkar inte på något annat förslag till beslut. Nej. Utan det, jag tänkte att det är viktigt att ha med sig att man kan plocka in det här registret till nämnden här till åtal. Ja. Eftersom det inte lagt något yrkande på frågan så är mitt förslag att vi skickade med kommunfullmäktiges sekreterare till förvaltningens behandling. Då återstår det enbart att ta ställning till själva revideringen av reglementet. Och ingen mer talare anmäld diskussionen därmed avslutad. Kan kommunfullmäktige besluta enligt kommunstyrelsens förslag till beslut? Ärende gäller då begärna av entledigande som ledamot i kommunfullmäktige och ersättare i hälsa- och omsorgsnämnden Kevin Fager, Moderaterna. Och för det första så är förslaget att Kevin Fager beviljas entledigande från sitt uppdrag som ledamot i kommunfullmäktige. Kan kommunfullmäktige besluta enligt med detta? Och då kommer vi att begära ny sammanräkning hos Länsstyrelsen i Skåne för utseende av ny ledamot efter Kevin Fager. För det andra, kan Kevin Fager beviljas entledigande från sitt uppdrag som ersättare i hälso- och omsorgsnämnden? Innan frågan om jag besvarar. Och förslaget som vi har fått från valberedningen är att efter Kevin Fager utses Ia Augustsson, Moderaterna, till ny ersättare i hälso- och omsorgsnämnden. Kan kommunfullmäktige utse Ia Augustsson till detta uppdrag? Ärende 17 gäller då ersättare efter Anneli Sebbe. Och där frågar jag, finns det något förslag till ersättare? Ja. Valberedning, varsågod. Ordförande med flera. Valberedningens förslag är att Yvonne Strömberg kommer gå in i samhällsbyggnaden istället för Anneli Sebbe. I kommunstyrelsen eller? Kommunstyrelsen finns det inget. Det finns inget där. Nej, det finns inget i där. Men i samhällsbyggnaden med Yvonne Strömberg och i Ögrab Tommy Augustsson. Förlåt? Tommy Augustsson i Ögrab. Mm, ja. Tack så mycket. Vi har tidigare tagit beslut om ett ledigande Anneli Sebbe så att frågan om ersättare i kommunstyrelsen kvarstår. Medan då Yvonne Strömberg utsätts till ny ersättare i samhällsbyggnadsnämnden enligt valberedningens förslag och Tommy Augustsson utsätts till ny ersättare i Ögrab i just det. Kan kommunfullmäktige besluta om dessa uppdrag? Ja. Finner frågan med oss. Och sen har vi då ärende 18, ny ersättare efter Jan Nilsson i kommunrevisionen. Finns det något förslag? Finns det inget förslag? Då kvarstår det den frågan till kommande sammanträde. Vi har därmed avverkat kvällens sammanträdeslista och jag inbjuder kommunfullmäktige att intaga kaffe och smörgåsar och geléhjärtan efter sammanträdet. Sammanträdet är avslutat.